turnering då. Ser det går idag. Har inte värmt upp någonting. Så kan du röra bollen i alla fall innan det är dags. Tjena. Har du recept? Ja, det var det. Mycket uppövning jag fick. Fick röra bollen 3 gånger tror jag. Ja, jag gjorde någonting i alla fall. Jag vet inte om det var flyga, men körde jag någonting i alla fall. Så det här går helt bra igår. Igår natt. Åh, fel spak. Det var knall. Kom. Skämta nu. Jag räddar mig liksom. Vad ska jag göra? Det var bra. Jag kan inte rädda den och få iväg bollen samtidigt. Jag måste ha hjälp där.
min bal då, men okej. Okay. Fan, det känns som att man vägrar till den där. Pull. Kan jag få röra bollen lite nu, så vi ser att det kommer hända grejer. Jag åker ju på första matchen va, eller? Då hoppar jag upp så fel igen. Kul. Det går inte jäkligt bra direkt när jag vänt upp. Sula! Missar du den för? Sämst där jag just nu, igen. Vägen här. Nej, det är bara att köra. Vi finns inte mycket vänt åt här. Det känns som att de har fått gjort tre enkla mål eller någonting. Jag har dömt fel igen. Den här matchen kommer vi aldrig komma vidare sen. Det är en chans.
inte. Gick fort. Jag tror inte jag tar på den matchen. Ah shit, jag måste spela. Måste värma upp på något sätt. Ja, tjena. Tjena. Har stack det nu? Ja, just det, du vill inte spela Rocket League. Nej, jag ska spela lite Apex. Men vad är det för ranking då på Rocket League? Är det Platinum eller? Jag är Platinum 2, Division 1. Okej, ja, då räcker det. Man säger så. Jag ska bara gå ner till mamma och visa den. Vilken? Jag ska bara gå ner och visa den datorn jag tänkte köpa till mamma. Kommer snart. Ja. Någon här eller? Stod till i målet där, så att nära målet så att man skulle kunna... Åh oh, jävlar. Så att inte han skulle kunna... Så att inte han skulle kunna göra något trick mot mig. Jag heter Box. Ja. LinkedIn ska jag köra Rocklink. Vi ser bra det går. Om det går åt helvete, då blir det inte långvarigt. Nej, vad nu då? Kula! Men jag lämnar partiet. Ja.
Och sen invitar du mig till ett party när du känner för att spela lite Apex. Ja. Ja då. Tja. Ja, han är jättearg på mig. Varför är han arg på mig för? Oskar här tror jag, eller? Det är därför att Oskar var. Man bullrar till, det kan inte vara ett bil det där. Wow. Shit, den bullrar till, det här det måste jag stänga av. Jag har inget annat än mitt PlayStation. Ja, så missade jag den sista. Vad gör han där då? Men skämtar du eller? Käften här, det passar ju honom. Eller? Turbo är fel håll. Varför går det så segt för? Lena. Jag måste kolla mullen där ute nyss. Tror det lät som det mullrade. Det gick så bra igår, för det går så helvete idag för dem, varför det? Jag får skylla på att det är andra matchen jag spelar idag. Tråkigt än att det går så illa.
kan inte klicka dubbelt för. Vad skulle vara göra det? Alltså det går så illa nu att spela. Ja, absolut. Men vad gör jag? Det gick så jäkla bra igår så går det åt helvete idag. Det kan vara så. Det kan aldrig hålla i sig. Får du gå ut nu, hörru? Sluta. Ja, pass i dem. Jajamän, där kom passen. Alltså, jag missar bollen hela tiden. Kom igen nu. Kommer in där snart. De måste starta över. Men vad gör jag seriöst? Jag kan inte spela idag. Så är det bara. Jag ligger nog ner här. Fan, Jesus Christ. Pissrum. Ja, du skulle gå ut nyss, sa du inte det? Almond, vart är han någonstans? Vad heter han? Armbol. Det är lugnt, det är bara att köra. Jag vet inte vad det heter bara. Ja, precis. Du, man skriver inte det Discord nyss då. Nähä, vänta, jag skrev fel tror jag. Sorry, jag läste fel på två olika där.
kan bjuda in dig, hörru. Fan, hes jag i halsen. Ska vi se, hur så här. Måste bara koppla in högtalaren på den där shish-kebaben. Så jag hör vad han säger. Och så kan jag fortfarande ha ljud på här. Nu får du köra själv en stund. Hur gick det? Det var ett mål, hörde jag. Så, nu hör jag dig, tror jag. Tja. Nej, ingen som vill prata. Tja. Nu ser vi vilka färger, vi är blå. Jag som är bollar, det är det som är problemet. Ja, får se om jag värmer upp efter 3-5 matcher. Gör de det? Jag måste kolla vad katten vill. Jag måste mjaua bara. Vad gör du? Alltså min katt vägrar dricka i skålen. Den måste ha vatten i kranen. Lägga till där. Va? Det är inget tull på vad som gör. Måste ha mer än noll pengar. Tull och boll. Hör du mig eller? Yes, 2 poäng. Shit, vad dåligt det är. Kolla, Ebba i vägen. Åh! Jäkla tur.
till din modell. Kan inte man bara ge upp? Jag sitter lite snett på tv här, det är därför jag inte missar bollen mer än vad jag brukar. Åh, herregud. Jag måste skratta lite igen och spela med proffs. Vad sa du? Vänta det? Så, nu är jag med igen på lite allvar. Lugnan? Ah, okej, det har varit en extra spelare eller? Där finns det. Jag ska följa luften, eller vadå? Ja, nej. Vad var det? 10-1 eller? Så. Vad sa vi? Imorgon kommer nytt eller? Vi frågar vilken tid det kommer. Någon som vet? Det står bara en dag, så det är 24 timmar. Okej. Okay. Mm. Är du spänd då? Va? Är du spänd? Ja. Ja. Ser vi 9-1 nu också då?
jag missade en kula. Vad är det med det? Nej, så missar den fan. Den slår av där. Vänster. Vart höger. Varför det? Du sa det för sent. Det hade inte stilla bilen.
lite orättvist rankat tycker jag. Va? Två timmar? Vadå två timmar? Vem då? Jaha, ja, okej. Hör inte honom fortfarande inte? Maxvolym här. Ställer på högt, kan ställa på en högtalare bara. Kan man göra det? Det är det va, eller hur? Där. Det har varit höger förut, har det inte varit det? Det här är en missuppfattad. Ja, det är så här. Shit. Fan, jag är bara i vägen känner jag. Sorry. Jag ska fixa det som blir mål. Ska kolla på det. Ah, shit. Det var sådär. Helt lost det. Ja. Pass. Jag spelade typ av några matcher förut, men det laggar för mycket ändå, tycker jag. Synd, jag vet inte om jag kan sänka mer grafik. Gör så här då. Till att höra bättre nu, Arman. Jag pratar. De är skitsnabbare. Eller? Eller? Jag tycker de är snabba liksom. Jag hinner inte med riktigt. Jag tänkte den här bollen jag före på. Nej, det var de före mig ändå. Vadå?
Okej, ja. Men där ser jag ingenting. Så jag ska lägga en snäppik åt helvete. Jag missar bollen hela tiden, jag vet inte vad jag ska göra. Men jag träffar bollen. Jag titta. Köpa en ny TV tror jag, det är den det är fel på. Det är för sent, jag måste tänka till det fortare. Guld och platen, nu fungerar det där liksom att vänta in bollen lite grann och sikta in, så det känns som att det hinner man inte med. Det ser ut som ligger steget före, man säger. Att titta på, känner jag. Va? Thank you.
då har jag det. Nej, det har jag inte. Men en har varit nästan två matcher, det är fint. Svara i chatten nu då, om du hör honom nu. Rätt eller? By the way, jag hör inte den andra killen. Fortfarande hörs knappt. Men hur, jag vet inte vad ljudet kommer ut, för det är kanske från micken det kommer ut då. Prova prata nu då. Nej. Funkar det bättre nu? Lite bättre. Jag har ju han ju. Jag ska göra det. Jag har kopplat in högtalaren. Jag kan inte göra så mycket mer. Max volym på högtalaren. Jag hör den jättemycket. Vi får prova. Vem är leader? Jag måste bara en sak. Ja. Det ska jag pröva inte mig. Det är ett tops mig. Vadå, alltså champ i vadå? Alltså vanlig champ, har vunnit champ-träningen, vadå? Oh my god.
skitdåliga, eller gör de så bara? Vad gör de för dig? Du vet vilket utspelare det är. Jag har inga poäng, så jag har inte poäng. Som jag sa förut, det känns som att jag är by bag. Skapa nytt ett konto, det står inte att tjäna. Thank you.
Ja. Ja. Träffar bollen här. Såg du det? Va? Ja, shit, jag var på väg ner. Jag tänkte, jag har ingen kontroll här längre. Jag är på väg ner bara. Jag träffade precis. Tänk om jag hade gjort målet där istället. Eller typ touchat bakhjulet. Fick jag bara en save? Varför fick jag bara en save? Alla pengar kan få det. Det
grader då. Alltså, om man märker att shit, den här kommer jag inte klara av. Hur kommer man fort ner igen? Liksom, kan man vara med och spela matchen igen? Det känns som att jag typ det tar flera minuter sekunder när jag kommer ner på backen igen. Gick du upp till 3 nu eller vad? Har det varit Platinum 3 hela tiden eller? Har det varit det nu? Ja. Ja. Okej. Okay. Tur också va, mitt i krysset. Jag ska kanske sikta dit, så ut som den just. Bollen så bara, men nu gör jag målet igen. Jag har massa poäng, hur kan jag så mycket poäng? Okej. Jag har gjort förut också tyckte jag. Vänster.
hände? Jag fick inte se vad jag hade ryggen bak. Vi hjälper ju han att komma upp till kämp för att komma också. Det är vi som hjälper han dit också. Det där. Ja, han hör inte vad vi säger bort. Ah shit, jag hinner inte dit nu. Det vore bra att kunna lära sig att vända runt. Vad är det med? Så man kommer att få ett håll. Kan du göra så? Så det, om du kommer fel, det känns att du måste backa bak, så måste vända runt bilen så att du kommer framåt igen. Fort liksom. Jag hade sagt det där, gick sig direkt. Va? Men jag tar igen det där jag sa precis. Jag hamnar på den jävla kanten igen. Backa bak. Fattar den kanten. Varför måste jag göra målen så ruddade ner i kanten? Gör den bara rakt ner istället. Eller? Du har en stolpe, ingen jävla rullning där. Den är inne. Nu får du visa vad ni går för. Då ligger du under. Så vet du för länge. Bra för armhållen då. Så att det kommer upp till kämpen här. Ja. Vad är det för division då? Iron Post Nord. Okej. Kanske var bra det då.
Det är väl ingen stor steg från Diamond 3 va, till Champ 1 va, är det? Är det stor steg däremellan? Alltså i spelstil och så. Jag skulle gå på muggen lite snabbare. Jag vet inte, hör han bättre nu eller? Fortfarande inte. Ditt spelljud är högt också. Men i lobbyn nu hör jag han superlågt. Han pratar, han är inte här ens. Spelljud är högt. Okej, i spelet också alltså, eller i streamingen. Ja, ah, vänta, jag hör ju... Ja, men det ska inte spela någon. Där i alla fall. Ja, det blir precis, det blir ljud för dig igen när du spelar, det är därför. För jag har ju högtalaren precis vid min mic här. Okej. Okay. Hallå? Ja, det tror jag. Absolut. Ställ den så här. Det är bättre så här. Ställ upp den här. Men högtalare är som rundade i botten, så kan jag knappt, kan inte ställa upp ned den heller. Det är det som är problemet. Nu kör vi! Ja. Yeah. Lura mig där, tror jag. Va? Okej. Thank you.
Vad hände där med min bil? Den är bugg igen. Min bil bara stannade upp mitt i vägen när jag åkte framåt, så bara stannade den upp. Så det var en mur framför liksom. Men vad gör jag? Jag måste komma in i min egen lilla tempo. Jag måste forfeita, var det du eller? Var du så forfeita? Ja. Men var någon som gjorde det när det stod 3-0 ju? Var klar. Och fått hand på det. Jag är duktiga på en sån här inne lagligan, de träffar rätt i luften också. Det blir så hårt också faktiskt, förstår du? Skottet blir så hårda. Datum 2.
tycker att det är inte så rättvist rankat alltså, tycker jag. Fixa det, Rocket League, så att det blir mer jämnt fördelat i rankingen på matcherna. Jag kan prata tror jag förresten. Han skulle dra den andra stubben. Road to... Vad hette han ens? Road to någonting. Han skulle dra, sa han. Och jag kände att jag inte riktigt, jag hänger inte riktigt med. Så jag kände mig bara i vägen mest när jag spelade, va? Tänkte, nu kan jag hoppa upp liksom. Då har någon annan väl redan hoppa upp innan mig liksom. Ja, vi kan köra. Jag var rankad 2-2 då. Ja, men det är bra. Kan prova, absolut. Då lämnar jag här då. Jag kör vanliga lurarna också. Så stänga av ljudet här. Så. Och där hoppar ut så. Så. Kanske man får vara med lite mer spelare nu då. När det är två pers med det. Hoppas på det. Oj, oh. Tryckte han ner mig där? Vad gjorde han där? Det var dåligt skott eller vad gjorde han där? Det var det han gjorde han. Om de var elaka mot mig så kan du sätta dit dem ordentligt.
Kanske. Kula. Jag touchar precis där. Över 100 är viktigt för mig att få. Jag ska sätta ribban höger. Över 200 man ska kika på varje match. Där gör jag, såg ett hantel där. Kaxa länge, tror jag. Det är för nära, så hänger inte med. Jag måste hoppa upp tidigare, kanske. Fan, tiden är snart slut, okej? Det var över 100, jag vet inte, jag gjorde det. Nej, fan, han gör ju allting. Han vill verkligen spela med mig fortfarande. När kaxiga kan han ha guld 3 bara. Kom igen nu. Thank you.
Den här kula! Jag hänger inte med. Shit alltså, vad händer? Det är bara rakt fram bolljäveln, för hamnar jag träffar då va? De sa ju att den inställningen har varit bra igår. Han hjälper ju bara folk med det här kontot. Han har ingen vinning utav det alls. Det är kul kanske. Spela mot något sämre. Men alltså, jag har träffat bollar redan på någon gång. Jag vet inte vad jag har pysslat med. Kolla, hela tiden. Jag ska få strå. Nej, men alltså, vad är problemet här? Får jag mål idag? Jag fick göra mål, får jag mål idag? Det är den jäkla skit som hänger i sig alltså. Jag får vissa perioder att jag kan göra mål. Men jag vet vad jag gör. Jag illa. Jesus Christ. Jag har någonting rätt till att jag ska göra mål. Jag är ännu mer frustrerad, ännu mer nervös varje gång det kommer skott på mål.
hur ska jag vakna till då? De spelar. Inte ens det kan jag göra. Jag kan bara ta den här turbo hela tiden, det är jag fyllt med. Jag är inte värd att vara i den här divisionen. Prova ranka upp själv sen när rankingsystemet kommer tillbaks. Det är bra att det går. Nu stack jag tänkte att jag vill inte spela mer. Jag får göra allting själv. Så är det. Jag förstår han fullständigt. Jag spelar skitdåligt idag. Det gick bra igår. Jag kan träffa bollen liksom. Vad är problemet? Ja, jag skiter här då. Något är kvar till turneringen då. En timme. Jag vet inte vad som hände idag. Det gick bra för några timmar sedan liksom. Ja, absolut. Jag hoppas jag kan visa att jag är lite bättre i alla fall än vad jag brukar vara. Det går ju inte skitbra ju, tycker jag. Idag går det ett helskott då. Tack för hjälpen i alla fall. Hoppas det var kul att spela med mig ändå, fast jag inte gjorde så mycket. Okej, okay, kul att höra. Vi hörs då. Ta hand om dig. Jo. Kanske, jag tänkte kanske jag tycker det är kul att titta på om jag utvecklas eller inte. Och om du har någonting kul att titta på liksom. Hej då. Vad är det för någonting då? Så gammalt skit va? Så man köper en banner liksom. Vad är det speciellt med den bannern? Kostar 200. Den har jag redan tror jag. Den här är ganska cool. 2,5. Det var ganska schysst i och för sig. Som sagt, det kan jag inte.
Kan jag inte göra mål så får jag köpa såna här grejer istället då. Kolla så ut med en annan färg sen. På en annan bil får jag se. Kan man göra det eller? Typ den där till exempel. Hur ser det ut med den där färgen då? Typ samma ju. Kan man köra den på alla bilar eller? Det är typ som den här nätten ju. Ja, inte riktigt. Super här till exempel. Ja, det var inte så snyggt. Vad var det? Han var riktigt snygg. En timme går den ut. Okej, okay. Jag har inte råd med den säger vi. Så. Tony White verkar vara populärt i alla fall. Många som vill ha det i alla fall. Det verkar det som är mest populärt. Så jag står hur långt. Står det, räknar ner timmarna nu eller hur står det? Ja, det får stå fortfarande en dag. Tittar du räknar ner timmarna också. Bara jag har platen de här till jag till det är klart så. Måste vi ta en nytt spel om vi kör hitta på något annat så får vi se. Har du bra hörni. Tog jag bild på dem? Gjorde jag inte. Gjorde jag. Tja.